Välkommen hit. Stort tack. Väldigt kul att ha dig här. Ja, tack. Har du haft en bra dag hittills? Jättebra dag faktiskt. Det är kul att man får ta chansen att skolka lite från kontoret. Ja, det är vi många som gör här inne. Ja. Vi är extra glada att ha dig här, för du ska veta att du är en av dem som studenterna innan har faktiskt efterfrågat mest. Att få komma hit och lyssna på. Så kul. Så det kan vara kul att veta. Får jag hoppas att jag levererar lite nu också. Det hoppas vi alla. Ja. Klart att det kommer. De allra flesta känner kanske dig då främst som en modeprofil. Du var modell innan, du har jobbat med din väldigt framgångsrika blogg. Du grundade modemagasinet Styleby tillsammans med några andra. Och idag så lägger du framförallt din tid på det här bolaget som vi nu har hört om några gånger. Vi ska prata om väldigt mycket idag, vi kommer tillbaka till det. Men innan det så skulle jag bara vilja prata lite grann om det här med entreprenörskapet. Mm. Hela den här dagen är dedikerad entreprenörskap. Och det kommer en massa olika former, oavsett om man handlar om att starta företag eller vara företagsam i ett bolag, som man kan kalla för entreprenörskap. Alla har sin bild av entreprenörskapet. Hur definierar du entreprenörskap? Vad betyder det för dig? För mig betyder det väl att våga nå och möta sina drömmar, att nå sin vision. Och det är någonting som jag gör varje dag. Så det är vad entreprenörskap betyder för mig. En frihet att kunna få göra det man drömmer om. Mm. Är det något annat för dig idag än vad det var för 5 år sedan när du startade bolaget? Nej, alltså, det skulle man kanske kunna tro. Jag har väl lite mer erfarenhet idag. Men samtidigt så möts ju jag hela tiden av nya utmaningar. Jag har aldrig drivit ett bolag innan som faktiskt når upp i 220 miljoner i år. Bra. Med en 26% i vinstmarginal. Och en organisation på idag 44 anställda. Så varje dag är en ny utmaning för mig. Och det är väldigt kul och häftigt att kunna få samla på sig den här erfarenheten. Men när man läser på lite om dig och vad du har gjort och tittar på allt det så får man känsla av att entreprenörskapet på något sätt har funnits där hela tiden. Drivet har funnits där hela tiden. Oavsett när du jobbade som modell så skapade du massa så här, möjligheter kring det med nu, bloggen. Min modellkarriär var typ på sin peak när jag var så här, med någon Intersport-katalog. Så vi ska inte gå in för långt på det. Men du, absolut, ha med dig. Du har haft en modellkarriär till skillnad från oss andra. Ja. Det är en stor skillnad. Det tycker jag absolut. Inte Anders Wall kanske då. Han ser ut här. Han började ikväll här. Ja. Men det känns som att det alltid funnits ett driv där. Ja. Liksom, stämmer det? Man tittar på det jag tycker kan utmärka en entreprenör är att man befinner sig i ett sammanhang och vill skapa något nytt. Du skapar den här bloggportalen, du skapar Styleby. Mm. När kom liksom entreprenörskapet skulle du säga? Har du alltid varit entreprenör? Ja, men jag tror det var ganska tidigt skede. Och det har ju väldigt mycket med att göra hur jag växte upp och absolut inte i någon perfekt familjesituation. Jag kommer från skilda föräldrar, men vi brukar säga att vi var en stjärnfamilj om inte annat. För att det var många hel- och halv- och plastsyskon där jag var yngst. Väldigt nyfiken tror jag varit hela tiden och fick tack vare stora systrar mycket hjälp. Så jag hoppade över en klass i skolan. Det var väl också där ett driv redan som började. Det var tycker kul att lära mig saker. Och sen med en fullkomligt galen pappa som alltid har repeterat för mig att ja, men det är klart du kan göra det där. Och att jag har överlevt min barndom är ju helt otroligt ska jag säga. Jag är ju själv barn idag, men där jag också försöker uppmana mina barn att prova själva och att det där ingenting är omöjligt. Vi hörde från Christian tidigare här och vi pratade om det, att ge sig in i någonting som uppenbart är nästan till omöjligt. Det är en bransch som är väldigt svår. Du har ju också valt en bransch som är extremt svår. Mm. Det är väldigt, väldigt tuff konkurrens. Alla vill sälja sina kläder. Alla vill sälja sina kläder på nätet. Det är några ganska stora spelare involverade. Mm. Vissa lyckas, vissa lyckas inte alls. Butiksdöden sprider ut sig. Ja. Ni väljer att starta en fysisk butik mitt i allt det här. Du hade också en väldigt stark bas i bloggen, men valde att lägga ner den när du startade ditt bolag. Mm. Det här med att liksom gå mot strömmen, känner du att det är inte helt intuitivt alla de här sakerna, men det verkar ju funka. Ja, men jag tror också så här att för mig är det
Jag har ju inget facit på vad som kommer att lyckas och inte lyckas. Det vore nästan tråkigt att ha det. Men jag tror så här att vad jag brukar göra är att hela tiden gå efter mitt eget behov eller vad jag saknar. Och just då så saknade jag det här varumärket som jag kände hade väldigt mycket personlighet. Och i det här då bruset av all konkurrens som finns, det finns ju extremt mycket klädmärken. Och det är en väldigt komplex bransch också, så kände jag ett behov av att liksom ha det där varumärket som jag alltid kunde hitta min, om det är kavaj eller mina jeans, eller, och där, det inte, där man inte drunknade i produkter utan det var väldigt kurerat. Oh, det där gäller inte för mycket valmöjligheter. Nej, exakt. En snygg tröja. Ja, och toppen. Där kommer vi också till att för varje minut som jag kan spara våra kunder då, som jag tycker är ett svar på den moderna kvinnan i att säga, vad ska jag på mig idag, och så har jag vunnit någonting, för jag tycker att det finns väldigt lite tid idag för oss, och framförallt när man kommer in och ska in i den här ekvationen med barn och allt vad det är, men samtidigt så vill jag ju stå bakom varje kvinna att kunna få liksom göra sin karriär, och där är det en mix av då att liksom underlätta för henne i hennes garderob genom att skapa de här icons som vi kallar det, och ja, men att underlätta för henne där helt enkelt. Men sen också så har jag alltid varit lite sådär, om jag känner mig bekväm med vad jag har på mig, så har jag fått lite extra mycket energi och självförtroende, och det hoppas jag kunna ge till andra också. Men berätta nu, Totem, vad är affärsidén och vad är det som gör bolaget unikt? Ja, tackar. Då ska vi. Nej, men jag tror det är väldigt mycket det jag var inne på. Att, jag kom ju tidigare då, jag är ju allting från att starta bloggplattformar till tidningen Styleby. Så att kunna ta min erfarenhet från content, om man säger så, kommunikation, in till att skapa ett väldigt editerat urval av produkter. Mitt mål är att man kanske kan landa i snarare så här 20-25 plagg, men som är väldigt starka där, som känns ikoniska men moderna och relevanta, så att man inte ska behöva byta ut för varje säsong, utan en långsiktighet i det. Och ni kallar det för ett livsstilvarumärke? Ja. Vad är det då? Jag gillar känslan av att, jag tror så här att varumärken idag måste stå för någonting och ha den här personligheten för att kunna liksom sticka ut. Och jag gillar tanken av att Totem erbjuder just nu kläder, men jag vet, vi kanske startar ett hotell om 5 år, vad vet jag. Men att kunna starta en livsstil kring vårt varumärke. Bara damkläder? För nu. Ja. Jättekul vore att göra herrkläder. Jag tycker framförallt min man som går och grymtar om hela tiden att jag bara fylls på med mina kollektioner. Men att just nu vill jag att vi ska fokusera och bli väldigt bra på dam. Okej. Men resan började inte i Sverige för det här bolaget, eller hur? Nej. Ni började i New York? Precis. Berätta. Vi började i New York för att vi bodde i New York. Jag flyttade dit då som den här bloggportalen som jag tidigare nämnde var någonting som vi också lanserade internationellt. Den såldes dock ganska snabbt till Condé Nast, och där stod jag och funderade på vad jag skulle göra helt enkelt. Träffade en väldigt handsome svensk man i sina bästa dagar då. Det här håller vi bara i det här rummet. Ja. Men han kan säga detsamma om mig. Nu 5 år senare med giftermål, 2 barn och den här resan. Så ja, vi jobbar på det. Men i alla fall, han hade då varit där i 14 år. Och jobbade som brand director på tidningen Interview Magazine. Och också jobbat med flera andra varumärken som Ralph Lauren till Calvin Klein, Tiffany's. Och mina erfarenheter från tidning, bloggandet, också var den första som inte hade ett etablerat varumärke som gjorde en gästkollektion för H&M. Liksom, jag kunde liksom inte låta bli att kittlas av tanken att ta mitt egna varumärke. Men jag visste liksom inte riktigt var eller hur eller när. Men till slut, efter många middagar när vi har diskuterat det här, så kom vi fram till att du och jag kanske skulle faktiskt vara en ganska bra mix. Pratar vi jobb nu?
Ja. Och ja, det andra hade vi redan avklarat. Det var redan klart. Ja, precis. Ja. Och där så började någonstans resan parallellt bredvid våra andra jobb. Mm. Men skämt åsido, att jobba tillsammans med sin partner kan inte bara vara alldeles okomplicerat. Men det funkar uppenbarligen bra för er. Men jag tror det är så att vissa passar för att göra det. Och jag tror faktiskt inte man ska vara så rädd för det heller. Och framför allt om man är entreprenör. För att det är ju konstant att man ställs inför olika eller jobbiga utmaningar eller något mål man har nått som man vill dela. Så då är det faktiskt ganska härligt att kunna dela det med sin man. Och han är också jätteförstående om jag måste jobba över eller liknande. Så det är helt okej så. Men jag skulle också säga att vi nyligen diskuterade en eventuellt renovering varpå det kom larm från både farmor och farfar och allt vad det heter och var så, nej, ni har så mycket att göra redan och inte ska ni gå in i renovering och det är två barn och medan jag kände att om det är någon eller några som faktiskt kan göra en renovering när man har småbarn så är det ju vi, för att herregud, vi har gått igenom väldigt många renoveringar tillsammans. Jag förstår. Men okej, så ni kommer igång med det här bolaget i New York och nu har ni tagit det till Sverige, för nu sitter ni i Sverige. Mm. Hur skulle du säga att det här påverkat företaget som ni har byggt? Ser du någon skillnad mellan hur ni har byggt företaget, kulturen och vad är det för typ av bolag i förhållande till de svenska motsvarigheterna som du ser på din marknad? Precis. Men jag tror att för oss har det varit jättebra att bolaget har funnits i 5 år. Första två åren var i New York. Sen beslutade vi att flytta hem det när vi kände att vi måste börja växa det här organisationen helt enkelt. Och där är det också så här att för det första så har vi ju de enkla faktorerna som att hyrorna är kanske i alla fall 4 gånger högre, dyrare att rekrytera i New York jämfört mot Sverige. Men sen har ju Sverige också väldigt mycket talang. Allting från att vi har Spotify till Acne, H&M och så vidare. Och där någonstans så var det en väldigt trygghet för oss att även om vi Skandinavien idag står för ungefär 20% av vår omsättning, så resten är USA och Sydkorea faktiskt. Men det är väldigt skönt att ha den här hemmamarknaden som man också nästan kan jobba som en case study, att vi provar och testar här och sen så lägger vi ut det. Det är en liten marknad men inte helt olikt så att säga, de andra marknaderna ni vill nå ut på ute i världen. Precis, sen finns det väldigt också mycket lojal arbetskraft här tycker jag. I New York är en sån där stad där man konstant klättrar, så att det handlar väldigt mycket om att vara på en arbetsplats kanske ett halvår, ett år och sen ska man vidare till nästa, och det är svårt att bygga en bra företagskultur med korta avsnitt hos olika. Jag förstår det. Men om man pratar lite grann om den här företagskulturen då. Ni har ju bevisligen, jag tror att ni har vuxit med nästan 100% varje år, är det så, omsättningsmässigt? Mm. Och det är klart att ett bolag som växer så snabbt får ju en speciell företagskultur, misstänker jag. Ja. Och tillväxten är en liksom genomgående del i hela bolagets DNA. Mm. Ser du några problem med det? Eller jag tänker den dagen som tillväxten antagligen kommer åtminstone plana ut. Mm. Vad blir bolaget då, så att säga? Jag gillar idén av, för att jag menar, om man bara tittar på oss idag till kanske 2 år sedan så hade vi ju en helt annan, mer svettig situation om man säger så. Och också med den vinstmarginal vi gör idag så blir man ju mer bekväm. Men vi vill hela tiden pusha vårt team att kunna få stå inför nya utmaningar, och jag gillar idén av att känna så här, we're not done yet. Det är nästan så att jag gillar känslan av att det är pyttelite stökigt på kontoret. Nej, men för det ska hela tiden kännas att vi är i rullning och att alla kan, ja men på tå, att alla kan få känna att de är med och utvecklas i den här resan. Mm. Ni som sagt har ju startat på nätet och nu öppnat en fysisk butik. Mm. Många gör ju tvärtom. Mm. Hur skulle du beskriva förhållandet mellan fysisk och e-handel och det som händer i butikerna? Liksom, vad ser du, vad ser ni för typ av utveckling vad gäller den fysiska försäljningen och e-handeln och relationen däremellan? Men vi tror att, jag skulle säga så att vi startade först på nätet är för att vi var väldigt tacksamt att, jag tycker det är väldigt skönt att vi inte har 15-20 år på nacken, för då hade vi nog haft ett gäng butiker med ett fel tankesätt om man säger så.
Men vad vi ser är att nätet är ju vår största, om man säger så här, säljkanal. Men sen tror jag att det är jätteviktigt att kunna ha fysiska platser. Och våra butiker finns inte där just med där säljet är högsta prio, utan det är snarare platser för våra kunder att träffas, uppleva varumärket. Okej, så det blir mer varumärkesbyggande i butiken. Absolut. Och försäljningen koncentreras till i våra e-handeln. Butiker går alltid kund först innan. Alltså vi har inte första, vi har inte sälj som första prio, absolut inte faktiskt. Mm. Det kan vara värt att komma ihåg för absolut. Andra. Ja. Hur många ser du så att säga, som har lyckats med det som kommer från den fysiska butiksförsäljningen? Har du några liksom bra exempel på där det faktiskt har gått att göra den omställningen? Eller krävs det att man kommer från så att säga, det hållet som ni gör för att kunna göra det? För att man har inte det bagaget med sig? Ja, nej men, det är svårt att säga. Jag tror att säg ett varumärke som till exempel Acne fortsätter ju öppna butiker runt om i hela världen. Så något gör de väl rätt där och ser potentialen snarare än att stänga ner. Mm. Ja, jag tänkte på en annan sak också. När man vuxit så mycket som ni har gjort och samtidigt behåller en väldigt, väldigt bra marginal. Mm. Så 26% eller någonting, det är ju extremt bra. Då får man nästan känslan av att ni hade kunnat växa ännu mer. Ja. Ni har helt enkelt fokuserat på lönsamhet och hållit igen tillväxten och vuxit med 100%. Ja. Stämmer det? Ja, precis. Men sen har vi ju också, vi har ju till skillnad mot många andra varumärken som har 5 år på nacken, så vi har inte tagit in något kapital heller. Utan att, och jag tror att även om inte vi hade de medlen så har vi varit fullt medvetna om andra snabba genvägar för en ännu snabbare tillväxt. Allt ifrån digital marknadsföring till att jag valde att stänga ner min blogg istället för att liksom låta den vara en redan etablerad kanal att göra reklam kring våra produkter. Men vad jag tror är i alla fall för oss som varumärke jätteviktigt, det är just att hålla den här integriteten och att bygga en trovärdighet för ett långsiktigt resultat. Och jag är jätteglad över att vi har gjort det idag, även om det har varit några svettiga år. Ja, jag förstår det. Men och så att den som sitter här inne och känner att det där skulle jag vilja investera i. Det finns ingen sån möjlighet idag. Så man kan inte, ja, nej, man men, har inte möjligheten att vara med på den här resan. Men vi är ju inte riktigt i behov av det. Vi kan ju, jag kom hem från New York förra veckan där vår nästa butik blir. Och det kan vi finansiera på egen hand. Men däremot så stänger jag aldrig några dörrar. Jag tycker det är jättespännande om inte annat bara för att få prata med folk och lära sig genom varje möte jag tar. Bra. Jag frågar inte för mig, jag frågar för en kompis bara. Ja. Som sagt, ni har 40 anställda, drygt 40 anställda idag. 44. 44, för att vara exakt. Och det innebär också ett ganska stort ansvar och liksom att leda ett sånt team. Hur många av dem som jobbar hos er är faktiskt så att säga, har modeinriktning? Hur många är tekniker? Hur ser det där ut i ett sånt där bolag som Totem? Ja, alltså, vi är väldigt få faktiskt på designavdelningen. Vi är 2 idag. Det blir 4 i januari. Men det är också för att vi inte gör så stora kollektioner. I början, framförallt när vi var i New York, så var det såna drakar till säljshowroom som skulle ta sig an oss och lovade verkligen guld och gröna skogar. Men också med kravet på att ja, men om ni ska möta och sälja på de här stora varuhusen så måste ni tredubbla era kollektioner. Vi vill ha den här kavajen i 5 färger istället för 1. Och vi bara, okej. Men kände direkt att det där får stå för er. Vi avslutade samarbetet ganska omgående för vi kände att det är inte vad vi tror på och det är inte vad vi står för. Så därför har vi fortsatt att hålla de här tajta små kollektionerna och vi har faktiskt alla de där varuhusen idag. Men de har lärt sig vårt varumärke och det funkar faktiskt bra. Bra, snyggt. Ja. Det är värt en applåd, tycker jag. Ja, tack. Vi har en mängd studenter där inne som är här och jag kan tänka mig att många utav dem kan se det där som liksom en fantastiskt
typ av karriär som ni sitter med idag, få skapa något eget, ett eget varumärke, ett eget uttryck. Har du några konkreta tips eller idéer som du skulle vilja dela med dig av, erfarenheter till just våra studenter som är här idag? Ja, men jag tror väl att för det första så lita på din magkänsla. Det har man hört förut, men det ska man göra. Och sen så tror jag att vilket stadie man än är i, oavsett om det är uppstartsstadie där du inte ens har ett namn på din produkt eller din idé, så gäller det liksom att ta sin uppgift på högsta allvar. Och det kan kännas väldigt konstigt. Det är ingen annan som tror på dig eller ens är intresserad av att lyssna på vad du har att säga. Men man själv, man känner sig lite knäpp, men man måste liksom våga tro på det man gör. Och sen så kan jag garantera att det inte finns någonting annat än att jobba väldigt hårt om man vill framåt. Och det är också en form av motivation som man måste ha. För att återigen så, där första året, två åren, så är det ju bara egentligen motvind. Så att ja, jobba hårt, ta din uppgift på allvar, lyssna på din magkänsla. Självförtroende och uthållighet. Ja. Ja. Bra. Två konkreta, handfasta tips. Jag tror att vi har ett gäng frågor från publiken också, stämmer det? Då ska vi se. En skriver då från publiken. Som växande konsumtionsföretag, vad tar ni för ansvar för framtiden kring hållbarhet och miljö då ni har möjlighet att påverka? Vi, så här, om man ska vara ärlig, så är vi en av de största bovarna redan, vilket vi är fullt medvetna om. Men vi försöker att genom idag konsulter att jobba med att ta rygg på allting från när det kommer till produktion såklart av kläderna, men till transport etc. Att kunna ta vårt ansvar där, även om inte vi är bäst i klassen, så är vi väldigt duktiga. Vi har till exempel väldigt få leverantörer som vi jobbar med, vilket minskar transporter etc. Sen om man ska vara lite mer handfast, så har vi en heltidsanställning som går in på detta i januari i år, så det ska bli jättespännande att få kunna utveckla. För att det ska jag också säga att vi som sagt startade i USA, och jag kan inte beskriva hur duktiga vi är här i Sverige på just de här frågorna till skillnad, och hur långt bak de ligger i USA. Så där vill vi också föregå med ett gott exempel. Man kommer ut med ett visst ansvar som svenskt bolag också då, så att säga. Ja, men också så här, jättekul tycker jag att för vi som har en sån stor internationell following också, så är det just väldigt kul att kunna få vara en förebild. Och vi är inte där riktigt än idag, men det är någonting som vi jobbar på och ja, just nu. Du ska ju teama upp med Maria Strömme. Ni kommer ju kunna göra fashion och funktion. Som jag vet, liksom... de här t-shirtarna. Så, exakt. Ja, snyggt. Där har vi ett nytt samarbete. Exakt. Elin Kling, stort tack för att du kom hit. En varm applåd. Jättekul att du var här och delade med dina erfarenheter. Du ska få en liten gåva från Svensk Tenn och från stiftelsen. Tack så jättemycket. Elin Kling, mina damer och herrar.